Jag skrev ju till dig 20 minuter innan utsatt tid. Och så skrev jag, jag är redo. Då svarade du, jag är redo 11 som vi sa. Ja. Ja, men jag tänkte att du satt nere i frihamn, alltså där du bor. Ja. Alltså, jag tänkte inte att du var här nere. Men då hade jag ju bara, alltså oj gud förlåt jag kommer. Men blev du stressad över att jag var här 20 minuter före utsatt tid? Nej, det blev inte. Jag har sagt faktiskt i lugn och ro och kollade klart på ett YouTube. Ja, men du är ju vidrig. Om jag ska vara helt ärlig nu så gjorde jag det. Jag sitter här du skrev, och väntar. Nej, men då, jag hade precis satt mig bara så här, men gud vad skönt, nu är det 20 minuter. Vilket är ditt största issue med golfsvingen? Driven. Ja, okej. Okay. Ja, om man ska prata en klubba. Ja, det var ju inte klubba, utan själva svingen. Alltså, kommer du utifrån och in? Nej, jag kommer extremt mycket inifrån och ut. Oj, du vet, jag har hooken. Mm. Min miss är långt vänster. Ja. Alltså, du vet, det är nästan så den kommer tillbaka och träffar mig i skallen. Du vet, den tar nästan ett helt varv. En sån jävla hooken. Jag vill se den svingen som kommer enormt mycket inifrån. För det är ett stort problem alltså. Ja, de flesta kommer ju, liksom där. Ja, vem, men jag kommer där. Alltså du vet, jag börjar liksom här och så avslutar jag där. Ja, men skulle man lägga ett snitt på så här, när kommer första liksom sexfrågan, ja. Då är det väl runt 4-5 sekunder in kanske. Vi har ju bara suttit här 9 minuter. Ja, men du vet nu. Inte att jag inte gillar sexsnack, tror jag. Nej, men gillar du sex då? Alltså det här går inte, Martin. Vi får bryta det. Vi får bryta det. 9 minuter in i intervjun. Vi får bryta. Jag kan inte ens svara på en sån fråga. Jag blir generad. Jag tänker bara på att typ mina föräldrar ska titta på det här. Brukar de titta på det du gör? Min mamma är mitt största fan. Hon ser allt. Wow. Tycker hon att du är grym? Ja, det tycker hon. Ja, hon gör. Det tycker hon. Och det är jag så tacksam för. Vad bygger hon alltså, det på? Känner man Alfred? Sig lite... Ja, du, det är frågan. Nej, men det är bara ren moderskärlek, tror jag. Det är, alltså, det är liksom instinkt. Ja, okej, okay, okej. Okay. Jag tror inte hon förstår hur mycket jag suger egentligen. Men om hon nu tittar på allting och du är rädd för vad jag ska ställa dig för frågor. Ja. Hur tänkte du då när jag säger så här? Tomten som tappade kuken. Ja, just det. Ja, men den tror hon uppskattade. Va? Ja, men där var ju, det där är en jättestor skillnad. Alltså göra en sketch om en tomte som tappar kuken och liksom den typen av grejer. Då är det ju inte jag som sitter här och berättar. Liksom, men du har ju ändå kommit på sketchen. Ja, det har jag gjort. Ja, alltså den finns ju i min fantasi. Men så finns det tomtar som tappar kuken. Ja, exakt. Ja, men de finns där. Ja. Runt jul dyker de upp och börjar dansa du vet, i mina drömmar. Nu slog det mig genast kuken i far till alla barnen. Ja, just det. Om man skulle byta ut, tänkte jag. Ja, just det. Ja, precis. Det blir porrfilmsversionen. Kuk fart alla barnen. Ja. Kan du någon annan film titta där du måste ha mer kuk? Alltså, nu blir det obekvämt igen. Kukkyrkogården. Vi hade i alla fall tur med kuken. Ja, just det. Ja, det är bra allihop. Du säger att inte du tycker... Det här är ju jätteroligt. Just nu blir jag så nervös, jag kan inte ens komma på en filmtitel. Inception vet du en film som Inception. Nej. Det måste vara svensk. Ja, men... vänta då. Ja, och gärna lite längre än ett ord. Annars är det annars blir det bara kuken. Jag såg faktiskt nu i morse så att jag kollade på den här 435 kuka. Heter den va? Är du rädd för mig? Helvete. Ja, när du gör så där så är jag jätterädd för dig. Det är nog alla, tror jag. En annan sak som Claes har undrat också. Mm. Det är ju varför du i helvete aldrig kollar på någonting som han gör. The Island, över Atlanten. Du har inte sett ett enda jävla avsnitt av din bästa kompis medverkan. Nej, men alltså jag har inget svar. Jag har inget intresse, tror jag skulle säga. Alltså jag har inget intresse av Claes. Och vad han gör. Nej, det har jag verkligen. Jag säger till honom ofta att så här, ja, men jag ska titta på det. Snart kommer jag liksom sätta mig och så kommer jag se allting. Mm. Och jag menar det. Alltså jag vill ju se det. Mm. Eller så här, jag tror jag kommer se det någon gång. Men du Alfred, jag vill säga Claes till dig så många gånger. Det är ju så sjukt. Det är flera som vill. Ni är ju samma för mig. Ja, va? Det är många som tänker så.
Det är många som kallar mig för Leif också. Det är liksom fel i två steg. Ja. Det är Klas karaktär och det är fel namn. Ja. Det är liksom... Alltså jag tror att jag har väldigt låg IQ. Jag har aldrig... Jo, jag har gjort ett IQ-test på när jag mönstrade. Och det var lågt. Jag minns inte hur lågt det var, men det var väldigt lågt. Men det har ju inte så mycket med intelligens att göra, kan jag tycka. Precis, det är jag också hävdar. Eller hur? Alla vi med... I nästa andetag så brukar jag hävda det. Du är ju från Vimmerby. Mm. Det är ju Thomas Ravelli också. Du vet vem det är. Ja, jag vet vem det är. På tal om liksom intelligens. Vem av dig och Thomas tror du har legat mest i Vimmerby? Ja, Thomas. Garanterat. Tror du det? Ja, det tror jag. Men du kan ju... Vikarna kryper upp. De håller på att mötas här på mitten nu. Jo, så men... snart kommer jag ha en sån här, du vet, en sockertopp här bara. Och så kommer de bara gata. Men är du den som kommer börja köra över kamp? Nej. I den mån det går, så att säga. Min morfar hade det. Jaha. Du vet, när det blåste så då var det den här. Alltså det stack upp. Liksom. Det är väldigt roligt. Ja, så att han är en inspiration. Men jag tror inte... Det blir antingen blir det att åka till Turkiet och göra transplantation. Men de gör ju annars ett bra jobb i Sverige. Jag har ju gjort det där i Malmö. Ja, du har det? Ja, det har jag. Det är väldigt, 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 väldigt bra. Det är fint linje här nu. Ja, men den här linjen har jag inte gjort. Nej, okej. Okay. Hit, det är kroppshår. Visste du det? Upp hit, det är kroppshår. Och sen går det över? Sen går det över till gässhår. Och kroppshår tappar du ju aldrig. Nej, visst. Eller hur? För du har ju kvar allt på kuken. Ja, visst. Ja, där är det mängder. Nej, fan. Nej. Men, och det var en riktig transplantation. Alltså, de tog härifrån och satte där. Ja, tänk att de gjorde det. Det var ingen sån här små sprutor. Du är väldigt, väldigt fokad på att det är härifrån till hit. Ja. Jag säger ju, de tar härifrån. Ja, för det är också så här. Varför jag fokuserar så mycket på det är för att jag är ju, har ganska lite här också. Ja. Det är det. Alltså jag Nej, hade men då blir gärna du, tagit då blir det ju pubis. Härifrån eller du vet, alltså någonstans. Då blir det pubisvåret. Ja. Det är det jag säger. Men du, hur länge har du varit med din tjej? Fyra år. Fyra år. Snart. Om bara någon månad tror jag. Ja. Hur lurade du henne då? På Spybar, klockan 5:30. Nej, gjorde du inte. Det är helt sant. Nej. Nej, inte 4:30, men strax efter 4, det tror jag. Eller strax efter 3. Det var sent, riktigt sent drag. Nej, men alltså... Så hon är de facto ett hemsläp som du blev ihop med? Ja, det är så det är. Faktiskt. Låg ni den kvällen ja, också? Det kan vi inte gå in på. Det gjorde ni alltså? Nej. Vi är inte gifta. Nej, men inte... sluta. Ska du gifta dig med henne? Det hoppas jag. Hoppas hon vill. Kommer du fria då? Ja, absolut. Ja. Det är jag väntar. Alltså, så här, hon får bestämma allt i vårt liv, känner jag. Så här, alltså, när hon vill gifta sig, då får hon säga till. Och då kommer jag fria, garanterat. Ja, men det är ju supertråkigt. Och när hon... Tror inte du att hon vill att du ska förbereda, alltså göra det lite på eget initiativ? Nej, eller ska hon säga, Alfred, nu är jag redo! Nu är jag redo för fria i ett... Och då ska jag, jajamän du, och jag kan bara ringa här du. Det är liksom, det är roligt. Så praktiskt är vi. Skulle du kunna säga nej för att du tycker att det är lite roligt i kyrkan och sen säga att du skämtar? Aldrig. Nej. Nej, jag är inte så skojig. Nej. Nej, fy fan, aldrig någonsin. Och jag vet att hon inte skulle uppskatta ett sånt skämt. Jag har några sägningar här som jag aldrig tror att Alfred har sagt eller kommer att säga. Oj, gud vad spännande. Så får du bekräfta då här eller dementera. Ja. Den första låter så här. Älskling, har du sett min buttplug? Tror du att jag kommer har sagt den eller inte? Tror inte att Nej, jag har sagt jag tror det. Inte var leken. Och aldrig kommer säga det. Aldrig någonsin i hela mitt liv. Den dagen det sker, då står världen i brand alltså, eller då är stjärnorna upp och ner. Det är ingenting för dig? Nej. Nej? Det är det inte. Hur kan du veta det om du aldrig har provat det då? Har du provat det? Kanske. Känner du att jag blev lite spänd ja, på en ja, absolut. Tänk dig hur jag känner mig nu då, när du sitter här. Nu, jag har en till då. Ja. Älskling, det är lugnt. Jag tänker ändå inte dricka ikväll. Det har jag aldrig sagt. Eller vänta nu, jag
Nu kommer, du förstår varför jag ser mig själv som trög person. Jag måste gå igenom det. Vad går det här ut på? Jag säger saker som jag tror att du aldrig har sagt och aldrig kommer att säga. Ja, exakt. Det vill säga, jag tror aldrig du har sagt eller kommer att säga. Det är lugnt, älskling. Jag tänker ändå inte dricka ikväll. Det stämmer det. Ja, det stämmer. Ja. Hur blir du på fyllan då? Ja, men jag blir ganska ännu trögare än vad jag är. Är det möjligt? Alfred, är det möjligt? Alltså det är när jag sitter hemma själv och min tjej är typ ute på tjejmiddag. Då sitter du och dricker, din jävel. Då dricker jag whisky. Då har du problem kanske. Kanske. Ja, men det är typ det bästa jag vet, alltså. Att sitta hemma och typ... Och bli full. Ja. Det är ju strul. Sånt, det är inga bra tecken, Claes. Du drar dig undan från krogen för du vill inte vara där. Du vill sitta hemma i din berusning. Nu sa du, Claes. Ja, det sa jag. Ja, det sa du. Det är faktiskt jag och mina syskon som är bryllingar. Och vad betyder utöver det? Utöver att vi är... Nej, men så här är det. Mina föräldrar, ja, min syskon. Mor och min far, ja. De är syskon. Nej, jag skojar. Nej, jag skojar! Jag bara, nej! Jag skojade precis som det. Jag hann tänka så mycket, bara, det är inte lagligt. Ja, ja, nej, nej. Nej, det okay. Hade ju, tack och lov så är det inte så. Men. De är inte heller... De är inte osläkt. Syskon. De är inte heller osläkt, tyvärr. Nej, men tyvärr. Men ja, det blev så. Det är så bara. Det finns någon sorts släkttillhörighet där. Och det är ju någon sorts... Är det då inavel? Ja. Ja, det är väl definitionen av inavel, Martin, skulle jag säga. Så vad är du mest rädd för att hitta om du skulle börja släktforska? Nej, men så här. Innan vi går vidare så måste jag bara reda ut hur det ligger till. Måste vi verkligen? Ja, det måste vi göra. Du vill släta över sånt här, men jag tycker det är viktigt. Du får klippa med det här om du vill eller inte. Men okay. Mina föräldrar är inte syskon. Nej. De är inte heller kusiner. Nej. Men de är sysslingar. Sysslingar. Och det gör att jag är brylling med mina egna syskon. Samtidigt som en syskon. Samtidigt som jag då är brylling med mig själv. Alltså, du vet, det är här du tappar mig. Du tappar mig här. Nej, men jag tappar mig här också. Ja, vad bra. Jag har ingen aning. Här sitter vi två tappade. Liksom, jag blir så här, jag fattar ingenting. Vad heter lammens barn? Killingar. Killingar? Ja, men det är inte samma. Ja, sen har vi ett syskon som är killing av inavelsproblem. Nej, ska jag. Det här är Alfred, helt. Här är Lina och här är... Det säger jag. Ni ser inte mina ben nu, men jag är getklövar. Så jag är en faun. När tittade du senast någon djupt in i ögonen och sa, jag älskar dig? I morse. Ja, gud ja. Till din sambo då? Ja, till Helen. Helen heter hon. Helen heter hon. Helen. Helen på smällen, tänker du då, eller? Nej, jag var inne på Ellen. Ja. Och hon var ju sjuksköterska. Så de kallar ju henne för Eten-Ellen hela kvällen. Ja, jag kan nästan inte ens fejkskratta till sånt där. Jag får anseende så hårt för det här. Ja. Men du tittar henne djupt i ögonen. Och så säger du, Helen, jag går nu. Men glöm inte, jag älskar dig. Var det så det gick till? Nej, men är det så du gör? Är det så ni gör? Nej, men det är lite mer lättsamt än så. Hur då? Nej, men det är ju mer så här att man så här, ja men hej då, ha det så bra, älskar dig, puss puss. Alltså det är mer så. Det är inte så att man bara säger, Helen, jag älskar dig. Alltså då skulle hon göra slut på mig. Tänk att jag är Helen och så säger du det nu. Allvarligt också, inget flams liksom. Jag kände hur osäker min hand var här bak. Jag bara, hej Helen. Den här kör du. Ja. Klappen. Ja. Älskar dig. Nej. Ja, bra. Bra det. Helen, jag heter Helen. Helen heter jag. Helen. Jag älskar dig. Innan du kom till bilen, gav Helen dig några så här sista ord på vägen? Nej, för hon... Jag vet inte om hon visste att jag skulle vara med. Du har inte ens berättat att du ska... Jo, jag sa det igår. Ja, du sa det igår. Vad sa hon? Hon tänkte inte på det i morse. Men vad sa hon när du berättade? Nu ska jag gästa in till Björk. Nej, men då, jag sa det att nu har jag liksom tackat ja till det här. Ja. Nu ska jag gå med. Ja. Och då sa hon, men vill du det då? Så hon försöker få dig och dra dig ur kvällen innan. Ja, gud ja. Sitt jävla svin alltså. Hon bara, men ville du ens det? Eller vill du det här liksom?
Och jag bara, ja alltså, nej men Martin är så snäll. Alltså jag träffade honom häromdagen. Blir du förtjust i män ibland? Ja, men det kan jag bli. Mm. Alltså jag kan ju verkligen se upp till vissa män. Till dig till exempel, jättemycket nu. Ser du upp till mig, Alfa, på riktigt? Ja, jag tror att vi ser upp ungefär lika mycket till varandra faktiskt. Alltså, jag tror att vi är ganska, liksom, ganska jämna. Nu är jag nära på att erbjuda dig att jag ska ta av ett lager. Ja, gör det då. Han tar av ett lager. Får jag komma in där också? Ah, jo, men det här är bra. Ja, kom hit. Det är lika bra. Alltså, ska akta micken där nu. Aj. Vad händer nu? Sträckte du det? Nu gjorde du det? Ja, gjorde jag. Nej. Vänta, jag måste bara sitta så här. Jag skulle egentligen behöva ligga ner. Nej, men vänta. Okej, vänta. Jag fixar det. Ja. Nej, men du skämtar. Nu är det rätt lugnt, men det är lika bra. För det kan bli jävligt mycket värre om man inte liksom sträcker ut det. Men vad ska jag lukta? Vi får ta lukten sen. Vänta. Får jag lukta här nu då? Jag luktar här. Vänta. Ja, men jag ska försöka få om den här. Det är det som var grejen. Aj, vänta. Jag orkar inte. Det här är så sjukt, Alfa. Nu luktar jag. Det luktar svett. Nej, det blir bara helt okej. Tack.